me when I was all alone with so much unknown along the way. Then I heard you say, I promise you I'm always there. I see my life flash across the sky. So many times have I been so afraid. And just when I have fallen, allt annat må försvinna om du blott stannar kvar. För också när jag tvivlar och det känns som allt är slut, jag sjunker ner i hjälplöshet och inte hittar ut. Aldrig ska jag sluta älska dig. Kärleken är en gåva från Gud till oss människor. Och ni, Johanna och Mats, bär med er mycket av det ni vet om kärlek. Om ljusa och mörka dagar, om lycka och smärta. När ni ingår äktenskap så visar ni att ni tror på kärleken. Och när ni säger ja till er vilja att höra samman så visar ni att ni tror på varandra. Stark som döden är kärleken, lidelsen obeveklig som graven. Dess pilar är flammande eld, en ljungande låga. Mäktiga vatten kan inte släcka kärleken, floder kan inte svepa bort den. Kärleken är tålmodig och god. Kärleken är inte stridslysten, inte spridsam och inte uppblåst. Den är inte utmanande,
inte självisk. Den brusar inte upp. Den vill inget hot. Den finner inte glädje i orätten, men gläds med sanningen. Allt bär den, allt tror den, allt hoppas den. Allt uthärdar den. Men nu består tro, hopp och kärlek. Dessa tre, och störst av dem, kärlek. Så ska församlingen få resa sig upp. Och inför Gud och i denna församlings närvaro frågar jag dig, Mats Jan Thomas Hagström. Vill du ta emot Johanna Margareta Almqvist till din hustru och älska henne i nöd och lust? Ja. Och inför Gud och i denna församlings närvaro frågar jag dig, Johanna Margareta Almqvist. Vill du ta emot Mats Jan Thomas Hagström till din man och älska honom i nöd och lust? Ja. Vilken tur. Du Jack, har du några ringar till mig? Tack. Nu ska vi se om vi får upp det här. Nu fick jag ju ta hjälp här. Vi ser här. Tror vi får det stå. Här blev komplicerat. Precis. Så, vill du hålla hjärtat igen? Livets Gud, välsigna Mats och Johanna i deras äktenskap. Låt dessa ringar för dem vara tecknet på deras löften om trohet och ömsesidig kärlek. Styrk dem att varje dag leva i sina löften. Amen. Låt nu denna församling höra era löften. Jag, Mats Jan Thomas Hagström. Jag, Mats Jan Thomas Hagström. Ta dig, Johanna Margareta Almqvist. Ta dig, Johanna Margareta Almqvist. Nu till min hustru. Nu till min hustru. Att älska dig. Att älska dig. Dela glädje och sorg med dig. Dela glädje och sorg med dig. Och vara dig trogen. Vara dig trogen. Tills döden skiljer oss åt. Tills döden skiljer. Jag, Johanna Margareta Almqvist. Jag, Johanna Margareta Almqvist. Ta dig, Mats Jan Thomas Hagström. Ta dig, Mats Jan Thomas Hagström. Nu till min man. Nu till min man. Att älska dig. Att älska dig. Dela glädje och sorg med dig. Dela glädje och sorg med dig. Och vara dig trogen. Och vara dig trogen. Tills döden skiljer oss åt. Tills döden skiljer oss åt. Ni har nu ingått äktenskap med varann och bekräftat detta inför Gud och denna församling. Ni är nu man och hustru. Må Gud vara med er och leda er närhet och kärlek varje dag. På församlingen sitta ner. Light is in your eyes, the love is in us.
Johanna, grattis! Nu står ni här med mängder av människor som är här för att glädjas tillsammans med er idag. Nu är ni vigda. Idag är det ni som är i centrum. Idag är det ni som är sådär lite särskilt viktiga. Olika vägar har förmodligen lett er fram till den här stunden och den här dagen. Från det att ni träffades någon gång och kärleken började spira, hur det gick till, det vet inte riktigt jag. Men ni vet väl hur det var. Och kanske finns det andra som vet också lite hur det var. Och så på papper att nu är ni vigda med varandra.